Välkomna gott folk. Det är tisdagsträff igen med Sandvikens vänner. Och ikväll uppmärksammar vi att det snart är 50 år sedan Folkets hus invigdes. Och vi har bjudit hit Lars Kullberg, som då var chef för gamla Folkets hus och sedan det nya. Han får gärna presentera sig själv lite närmare, men vi hälsar honom välkommen. Tack för det. Ja, jag ska börja lite grann med historien innan jag presenterar mig. Det var ju så här att i den här tiden för 50 år sedan, då höll vi på att planera invigningen och skaffa hyresgäster till det här huset. Det började så att kommunen köpte mark utav Sandvik 1945 för att bygga Hammargymnasiet. Och då hade man en utredning på kommunen där man sa då att bygger vi Hammargymnasiet så ska vi sen nästa etapp bygga en teaterlokal ihop med den. Så Hammargymnasiet fick ju då en foyer som var en teaterfoyer. Och hade det, för att man skulle då bygga på det så småningom när man fick mer pengar eller råd till det. När man skulle bygga Hammargymnasiet så anlitade man en arkitekt som heter Gösta Åberg från Stockholm. Och han ritade och sen byggde man då Hammargymnasiet. Sen gjorde man en utredning och skulle då bygga på aulan, eller teaterlokalen och en aula till Hammargymnasiet. Efter man hade planerat det. Och samtidigt så diskuterade man också på att biblioteket behövde ju lokaler. Man hade en lägenhet, var det på Baldersplan, hade man en lägenhet som biblioteket var i. Så de skulle också behöva lokaler, så man satt och diskuterade det här från kommunens sida. Samtidigt så satt man på Folkets hus-sidan med gamla Folkets hus och diskuterade att man behövde nya lokaler. Därför att man hade gjort en undersökning hos föreningslivet och det behövdes då mer lokaler, mer sammanträdeslokaler. Det skulle behövas en teater tyckte man, en danslokal, för det började bli modernt med dans på den sidan. Så man jobbar på två ställen, från kommunen och från Folkets hus. Till slut så kom man på att det här kanske vi ska prata ihop oss om. Och det gjorde man också. Och många av de här punkterna sammanföljer då med kommunens förslag och Folkets hus förslag. Man sa också att de nya lokalerna som Folkets hus planerar, den skulle alltså ligga ihop med Hammargymnasiet. Så man skulle fylla upp de utrymmena. Och kommunen ville också ha krysset, det gamla Folkets hus låg, som en affärscentrum. Så det fanns, det föll ihop de här tankarna rätt så bra. Och då sa också kommunen att vi gör så här och vi låter Gösta Åberg göra ett förslag på de här lokalerna. Eftersom han hade byggt Hammargymnasiet, eller ritat Hammargymnasiet. Så att då fick han göra en, eller fick han göra ett förslag med vad heter hon? Kerstin Lindström som var bibliotekarie, chef då. Hon skulle vara med för biblioteket skulle också in i så här lokalerna. Och sen sa kommunen att då får Folkets hus bygga det här. För då slipper kommunen låna pengar och belasta den budgeten. Då får Folkets hus låna pengarna och kommunen går in med borgen och sen betalar man en delar av huset. Teaterlokalen, biblioteksutrymmena som var utanför själva bibliotekslokalen, den här gången som var. Sen var det mycket diskussioner om hur det här, Gösta Åberg som var arkitekt då, han sa så här att det ska vara en ingång till varje lokal. Teatern skulle få en, biblioteket skulle få en. Och då sa
Gösta Sandin som då var kommunordförande, han sa att det ska det inte alls vara. Vi ska ha en inomhusgata som ska vara levande. Det ska vara folk som går, det ska vara aktiviteter i den här inomhusgatan. Och det var många, eller ett antal sådana här diskussioner, men så var det ju. Och det tyckte vi var bra. Då skulle man anställa en chef. Och det var Lars Kullberg och jag det. Och det är några år sedan. Och vi gjorde också en modell som ni ser som vi presenterar för allmänheten. Så här skulle det se ut när det var färdigt. Jag var 26 år när jag sitter där. Och det var då 3 år innan invigningen som jag började på Gamla Folkets hus och var med och planera. Tanken var ju då att den nya chefen ska vara med och planera verksamheten. Det är han som ska driva det. Och jag kommer från Närke, jag kommer från Hallsberg närmast. Och har då en... Ja, jag började på Folkparken i Hallsberg när jag var 14 år. Och sen jag håller på lite grann med den här verksamheten. Jag har gått en Folkets husskola som fanns då i 3 år då. Men det var en stor utmaning att som 26-åring, eller 29 var jag väl då när det var färdigt, eller 26 år att vara med och planera Sveriges modernaste och största Folkets hus. Jag sökte jobbet, eller jag var uppkallad till Sandviken och träffa ordföranden som heter Sven Norling på den tiden, en gammal konsumchef tydligen, och Gösta Sandin. Och det var ju anställningsintervjun hos Gösta Sandin, det var bara det att ja, nu har jag sett hur han ser ut, sen får vi se vad han har inne i huvudet. Jag var ju då Sveriges yngsta folkshuschef. Så där såg det ju ut när vi började bygga. Hammargymnasiet ligger ju längst bort. Det revs ju om färghandel. Problemet var ju att när man började gräva så kom grundvattnet. Grundvattnet låg så högt. Så att de fick gjuta speciellt då för att leda bort grundvattnet. Så det var ett problem. Det var ju garagevåning. Det är garage i det här huset. Så att det var då man kom på att man kom ner i grundvattennivån. Diskuterades ju mycket om fasader och sånt här också. Gösta Åberg, arkitekten, ville ha kortenplåt som det heter. Det är alltså en plåt som rostar i 3-4 år. Och sätta upp en rostig plåt i Sandviken. Det vågar vi inte. Utan då var det den här fasaden med de här pelarna. Som är idag istället. Så det var lite så här diskussioner. Och det här kortenplåten är vackert efter några år, men det vågar vi inte i Sandviken. Sen skulle vi då fylla det här huset med verksamheter. Mannen i mitten längst ner, det är Arne Persson. Han var ju ordförande för orkestern. Symfoniorkestern nu många år. Erik Strand var också med i kommunfullmäktige. Nu pratar han med Gnesta Kalle. Det viktiga var ju att fylla huset. Vi kan ju inte stå med ett tomt hus. Vi måste ju försöka fylla det och känna att Sandvikenborna har nytta av det här huset, oavsett om du går på teater eller lyssnar på musik eller dansar eller vad man gör. Så ska man känna att det här huset behövde vi. Det var ju en målsättning som vi hade när vi jobbade. Sen skulle det ju fyllas med fasta hyresgäster. Så jag åkte ju runt med mina ritningar och min modell till både ABF, TBV, SIF och alla de här fackliga organisationerna och försökte att få dem att flytta till Folkets hus. Ja, vad ska man flytta till Folkets hus för? Jo, där har man lite service. Du har en reception, så om du stänger ditt kontor så kan du lämna över telefonen till receptionen så kan de tala om att idag har vi stängt och öppnar imorgon. Du har ett café. Vi hade Café Linnea som när vi startade där. Vi har restaurangen. Vi har konferens och grupprum som ni kan låna. Vi har garage ni kan ställa ner bilen i. Jag försökte hitta på fördelarna med Folkets hus.
för att man skulle flytta dit. Du kan besöka bibliotek och konsthall med dina gäster eller du själv om du behöver ha hjälp med något. Så att jag lyckades fylla upp alla lokaler. Det var helt fullt i kontorslokalerna när vi öppnade huset. Här är invigningen. Stig Hudin längst upp, känner du väl igen. Gösta Tandin längst bort på nedre bilden. Här gjorde man ett specialprogram. Hans Eklund komponerade musiken och Stig Hudin gjorde en dikt som han läste upp i samband med invigningen. Sen orkesterföreningen. För många, många år sedan när man byggde första Folkets huset, då sa Göransson på Sandvik att de som går till Folkets hus, de får sparken. Och sen får de lämna sina. För man skulle inte samlas och man skulle inte bilda fackföreningar. Det var ju så på den tiden. Skillnaden nu, när vi är med i det här, då fick vi 2 miljoner i gåva utav Sandvik. Så det är lite skillnad. För man använde ju, vi jobbar ju mycket med Sandvik när vi planerade det här. Man ville ju ha en konferenslokal med tolkhytter och sånt där. Det är därför det finns, på sidan på teatern så är det bås som ska vara tolkhytter när de har sina konferenser. De hade ju avtackningar och annat i de här lokalerna också. Så de var intresserade av Folkets hus. Och det viktiga var ju också då att alla skulle kunna använda det här huset. Så att vi hade ju både Sandvik som sagt och även Rotare, ABF-forum och försökte få blandat så att alla skulle känna sig välkomna. Här har vi orkesterföreningen. Ulf Sandborg var dirigent på den tiden. Och de flyttade in då i huset. Och där hade vi också diskussioner om att akustik på när man spelar musik eller när man har tal och teater och två skilda saker. Då fick vi ta upp en akustiker från Köpenhamn. Jordan hette han. Han har gjort akustiken i operan i Sydney. Vi tänkte här, nu måste vi göra det här rätt. För samtidigt så hade man en diskussion om en konserthus i Linköping som man hade misslyckats med akustiken. Det fick ju inte vi göra. Och med lite tekniska bitar så och skärmar och sånt så kunde man lösa det här. Så det var mycket sådana diskussioner. Till gåva för invigningen så skulle kommunen lämna en gåva och då valde de att lämna en flygel som gåva till Folkets hus. Och då skulle jag, som inte ens kan spela, välja vilken sorts flygel jag ska ha. Men då gjorde jag som jag har gjort i många sammanhang, att då tog jag hjälp naturligtvis av experter. Dels orkesterföreningen, men dels då solister som spelar piano och världsartister. Och då fick de rekommendera vilken flygel som vi skulle ha. För så fick jag göra i många sammanhang, för att vi hade också en ungdomsavdelning. Och där hade man diskotek. Och diskotek och dansmusik, symfoniorkestern och storbandet kunde jag inte hålla reda på själv, utan då fick jag skaffa medhjälpare som kunde det här och hjälpte mig. Programråd som vi kallar dem. Sen skulle anställas personal. Och det var många anställningsintervjuer. Det var ju både restaurang, vaktmästare, reception och kontorspersonal och fastighetsskötare och allt som skulle finnas. Jag vill gärna göra lite grann som är annorlunda, inte bara haka på som alla andra, utan att glaset örat, Berns, från Berns med Hasse och Tage och Lena Nyman, allihopa de här stjärnorna. Jag var nere och tittade på dem, Göta Lejon, och då sa vi att det här borde vi kunna få till Sandviken. Nej, sa de, vi har slutat att turnera, vi sitter inte och åker och bor på hotellrum, det har vi bakom oss. Ja, men då pratade vi med dem lite grann och övertygade dem om att Gun-Britt Nilsson hette hon som hjälpte till med det här. Och ja,
Vi åker väl upp och gör ett par föreställningar. Då gäller det ju för oss att ta hand om dem. De kan ju inte sitta på från fredag till lördag på hotellrummet. Utan då åkte vi till Gysinge och käkade en lunch på ena dagen och de fick gå vid Klarälven eller Dalälven, Klarälven. Dalälven heter det. Och kopplade av lite grann och vi gjorde lite underhållning. Damerna som var med, de var uppe i Högbo medan de andra som aktörerna repeterade. Och det här vart så bra så att det spred sig ju. Så vi fick ju till och med Dramaten att komma upp med de Siverud och Sten Kjellstrand, vad de heter alla, att komma hit också på en sån här extra föreställning. För att då tog de det som en semester eller avkoppling, att lämna Stockholm och komma upp till Sandviken och bli omhändertagna och sen göra ett par föreställningar. Och det grejen med det här, det vart ju tidningsartiklar. Du arbetar bra att beskriva ihjäl sig var det här. Att vi kunde lyckas få de här grejerna. Och det var ju bra reklam. Det var ju det jag behövde. Jag behövde reklam för huset. Så att det spred sig både i och utanför Sandviken. Mässingssextetten engagerade vi också. De hade också sina lokaler i Folkets hus. Och fördelen för de här, både storbandet och de här, det var ju att de kunde ha förråd. Under scenen hade de förråd, de hade sina instrument och notställ och allting på plats. Det var mycket enklare för dem. Förut när de var på Valhalla så kunde de inte fanns inte de förrådena. Utan de fick ta hem alla grejer. Så det var en fördel och en del av dem känner ni säkert igen kanske. Här är lite grann av min gamla, jag var alltså 14 år när jag började på Folkparken. Då fanns det någonting som heter Malmstenstruppen. Som åkte runt i parkerna. Och jag kunde inte släppa det där riktigt utan jag sa att det är också en annan variant utav underhållning. Så vi hade Malmstenstruppen ett par år innan de la av själva. Och sen skulle storbandet som ville marknadsföra sig på lite annat sätt. Men gå ut då, ställ det utanför porten, Folkets hus. Så folk ser och folk kan gå och titta. Och då gjorde de en konsert utanför entrén. För att kanske några som inte var vana att gå in på jazzkonserter kunde lyssna och tycka att det var bra. Här är också ett blåsorkester som står utanför. Musikkår. Står utanför och de hakar ju på då. Kanske vi också ska göra det. Och visa oss. Ja, sen som jag sa så dansen var ju stor på den tiden. Och där fick jag ju jag fick ett samtal ifrån, det var nämligen så här på torsdagar klockan 9 på morgonen, då släppte vi biljetterna till fredag och lördagsdanserna. Och där var ju långa köer för att köpa biljetter. Och då ringde en ingenjör från Sandvik och sa att måste ni ha förköp på torsdag klockan 9? Vad 17 har med det att göra, tänkte jag. Ja, vad då? Nej, sa han. Det är tomt på kontoret. De är på förrättningar ute på stan. Då har han sett sina anställda stå i kön och köpa biljetter. Här har vi lokala band. Sture Lindström känner vi till. Och Leif Engfeldt, ja. Det var så mycket lokala dansorkestrar i Sandviken och Gästrikland. Gävle. Här har vi ju Stina Stanley och Sven Ingvars. När de var unga. Det var ju så här att när man startar upp ett sånt här nytt dansställe. Och skillnaden det var tidigare man tänker på folkparker och sånt där. Så här var det en riktig danslokal. Man kunde sitta med servering runt om. Och det var nytt och fräs. Så banden ville ju gärna komma. Det var ju sällan att man fick nobben utav dem, utan tvärtom. Så försökte de boka in så att vi skulle få dem. Och det var ju roligt. Det var ju tacksamt. Och sen skulle man ha lite annan variation.
Och då sa vi så här att dansorkestern som är här på lördagen, Sten och Sten eller vem det kan vara, de skulle vidare, då låg de kvar, många av dem, på Stadt eller Geos. Och sedan sa vi, men ni ska spela på måndag eller tisdag, nästa ställe, ja. Men kan vi inte ta en pensionärsdans på söndagen då? Så de äldre får dansa till en riktig dansorkester, inte bara någon dragspelare, utan att man får dansa till Sten och Sten eller Vikingar eller vad det nu var. Och sen Chadden-revyn, kanske ni kommer ihåg, fanns ju också på den tiden. Det blandade Chadden, Pugge Rogefeldt och Lill-Babs. Satsade vi på. Körde lite längre säsonger, ni ser det på sommaren. Vi körde, hade inte uppehåll som många andra ju. Där ser ni kön utanför, till dansen. Det var underbart att se. Och sen är det en del av personal och styrelse som utan någon anledning har fått komma med. Sen hade vi kört ett år. Det måste vi fira. Och det gjorde vi då. Möjligheternas hus som vi kallar det. Och då körde vi aktiviteter. Vi hade ju fortfarande då. I det här huset fanns ju också biograf. Och vi hade grannbiografen kvar. Fyllde hela huset med aktiviteter. Alla hyresgäster fick ju passa på att visa sin verksamhet. TBV och ABF, de öppnade sina lokaler och hade, folk gick där. Vi hade musik, Café Linnea var öppet. Restaurangen hade ju naturligtvis dans på kvällen. Vi höll på i 2 dagar. Det var ju väldigt, som jag sa tidigare, väldigt intressant för tidningarna att skriva, för det var ju nytt det här. Det var Rosenkvick. Arne Rosenkvick. Han har jag träffat nu, inte för så länge sedan. Det är nämligen så att vi ska ha en jubileumsträff. Vi som startar upp där, personal, orkester, medlemmar som finns kvar, artister som finns kvar, och de som hjälpte till att rulla igång det här. Och ha lite nostalgi, tänkte vi. Så vi håller på att samla ihop de som finns kvar. Ja. Det kostar ju pengar det här. Det var ju mycket diskussioner i fullmäktige. När fullmäktige skulle besluta om att bygga ett folkeshus, så var det en politiker som heter Annerhag som sa att var emot det här, att man skulle då bygga ett folkeshus. Då säger Gösta Sandin så här: har vi råd 7 kyrkor i kommunen, ska vi ha råd en profan byggnad. Sen var den diskussionen slut, va? Han var ju lite så, Gösta Sandin, de som kände honom. Så det var mycket diskussioner om pengarna. Men, och det var därför som var viktigt för mig att se till att det här huset, att alla känner till huset, har nytta av huset. Så var ju diskussionerna mindre ibland oss skattebetalare. Det var ju Anders Diös byggnadsfirma som byggde det här. Och det var lite jobbigt för många. Inte minst för brandchefen, Arne hittade han, va? I offentlig stor öppen byggnad. Hur man skulle klara det. Vi hade mycket diskussioner i byggnadskommittén med myndigheterna. Hur man skulle lösa det här ur säkerhetssynpunkt. Så att det var inte bara diskussioner med arkitekten. Han ritade ett förslag på en reception som vi tyckte var fel. Och då sa han att ja, du får rita om det här, så. Då ritade han 2 förslag. Ett som han ville ha och ett skitfult förslag. Så då var vi tvungna att välja då. Då fick jag hans förslag, för andra var ju dåligt, ännu sämre. Sen var han lite speciell, Gösta Åberg. Därför att de plattor som ligger utanför huset, gångplattorna, de stämmer med de plattor som ligger inne. Så på ritningen, men det var ju jobbigt när de skulle lägga det, va? Det var ju, kostade lite extra. Sen finns det vissa moduler som man säger när man bygger. Han gick ifrån det och gjorde egna. Så att när vi skulle
göra takplattor och sånt, då fick vi göra egna moduler och då öppnade Diös en gipsfabrik på baksidan och gjorde plattorna på plats. Så vi hade sådana diskussioner. Och i de här pelarna så går det då ventilationskanaler och rör och ledningar. Men det var stabilt. Han var helt emot plast egentligen. Plast och konstgjorda material. Det skulle vara sten och betong. Och det kan han, på ett sätt och vis, så när man ser efter 50 år som huset ser ut, så har det hållit rätt bra. Sen skulle vi inreda festlokalen, danslokalen. Och då hade vi också diskussioner med myndigheter, inte minst då när det gällde att vi skulle få sälja öl och vin. Och då sa de att nej, Folkets hus och park får inte spriträttigheter. Nej, men vad är det för skillnad på det här huset, eller den här lokalerna med fullt restaurangkök mot stadshotellet som har rättigheter? Så till slut, efter många diskussioner och möten, så fick vi ju rättigheter. Vi skulle ju servera mat då, i samband med danserna och även på andra tillfällen. När Sandvik hade sin största konferens där, så bjöd de in alla sina försäljare och länder som de jobbar med. 28 nationer var här. Och med deras största kunder och deras försäljare. Och de tryckte upp matsedlar i tunn plåt, rostfri plåt. De höll på ett år med specialanställd kille för att planera det här. De öppnade en AL resebyrå, som det hette på den tiden, öppnade en resebyrå i huset för att kunna boka om biljetter och ordna serva kunderna. Det var ett år efter invigningen ungefär. Så det var ett riktigt prov för oss. Och där stod det limonsider, för de var ju tvungen till åka till Gävle och bo, för det räckte ju inte till här. Men det var intressant. Och jag försökte ju hela tiden att jobba med lokala producent eller leverantörer. För att det är också gynna orten. Så Iris Blomstrand till exempel, han var gäst, han fick hyrde vi blommor utav. Stadshotellet fick ju mycket gäster som bodde där. Både orkestrar och teater och annat. Och även var vi ute i Gysing och Högbo. Och sen så försökte vi att nyttja det lokala. Så att de skulle känna också att vi har glädje av det här huset. Det var bra att det kom till. Det var ju min största målsättning att jobba med. Sen serverade vi maten då till Hammargymnasiet. För att de hade ju ingen egen matsal, utan de åt ju under konsthallen på Hammarsalen. Och då, vi hade ett stort modernt kök med, som också servade dem. Och det var ju ett bra tillskott för vårat kök. Att både ha dagens rätt till allmänheten och sen skolmaten. Och likadant så anställde vi en tjej som skötte ungdomsavdelningen. Lotta Pell sitter hon. För att det byggdes ett diskotekrum nere i under kaféet här. Och det var specialbyggt det också. Så att väggarna, innerväggarna går in, rör inte ytterväggarna. Så, för att har man, väggarna leder ju ljudet. Men det här var ändå en särskild modul inbyggd. Så att inte det skulle sprida sig ut, så man skulle kunna ha diskotek och annan verksamhet samtidigt. Sen gjorde jag ju så som jag nämnde i början, att för att hänga med i svängarna så bildade jag programråd. Ett för danserna. Folk som var ute, det var 3-4 stycken som var med där, som var ute och dansade på andra ställen, Sandgrund i Karlstad, och kunde komma hem och säga: du, nu är den här dansen på gång, Limbo eller vad det nu kan hitta. Eller den här orkestern, den var jättebra, den här kommer bli bra. Och likadant på diskotekssidan så hade jag ungdomar som kunde tipsa om vilken diskjock och vilken musik som var på gång. Så hade en hel stab med. Vi hade mycket jobb med att driva huset och se till att det höll sig fräscht med, och alla anställda. Vi var inte så många på kontoret då i början, utan man fick ju hålla i det mesta.
tills man kom igång och såg vad som behövdes. Vi jobbade ju mycket med också de hyresgäster som skulle in i huset. Kerstin Lindström bland annat, som var bibliotekarie. Hon fick ju vara med och utforma lokalerna för biblioteket. Och det fungerar ju bra. De har ju skött om det väldigt fint. Så att, och de hängde ju också på när det var aktiviteter. Det var det som var rörelsen och livet i huset. Jag vet att de hade en irländsk afton ihop med den här Folkets husdagen vi hade. Så de hade säckblåsare från Irland som stod där, och sen serverade de te och i biblioteket och hade sån litteratur att visa. Så alla hakar ju på. Och TBV hade sina tolkhytter. De skulle ha tolkhytter, för de utbildade ju Sandviksanställda på engelska, de som skulle resa utomlands. Att bättra på deras engelska. Och då, när vi hade dem öppet husen, då fick folk komma upp och prova de där tolkhytterna. Eller inlärningshytten. Båsarna. Metall var ju, är ju fortfarande kvar där, och de var ju också stora. Sen gäller det också, som jag sa, att få in så mycket udda grejer som möjligt. Vi hade Lennart Hyland här en gång. Det var nämligen så här att när Sykes spelade bandy, så körde TV-teamet hela utrustningen hit till Sandviken. Det var ju mycket utrustning och master på den tiden. Och för att använda det, även på lördagen och matchen var på söndagen, så gjorde man ett program. Och då gjorde man ett här från Folkets hus. Där han satt här och visade vissa bilder, och sen skulle folk komma dit och gissa var han satt. Så att försökte haka på de här lite udda grejerna. Vi hade ju också Orkesterföreningens musikcaféer, som då hade börjat på gamla huset. Med William Lind som dirigent, som också var populärt. Och Orkesterföreningen med Arne Persson i spetsen jobbar ju mycket med arrangemang och kända artister och sångare. Och likadant storbandet då. Det var ju full fart. Så både orkestern och storbandet var ju fast etablerade i huset. Och det var viktigt för mig, för jag ville ju ha musik och arrangemang. Och Café Linnea var ju sin gamla huset. Fanns ett sånt café. Nu står det ju tomt tyvärr. Det gamla huset med A, B och C-salen med två biografer, Rex och Saga. Där hade vi ju skolskrivningar från gymnasieskolan, Hammar gymnasiet. Vi ställde ut bord, de fick ha sina prover där. Vi började sen med dansverksamhet där uppe. Kunde inte hålla mig riktigt, utan vi tog de där skolborden och la på en duk på dem, och sen så startade vi upp danser. Så vi hade dans uppe i A-salen där uppe. Jag tror på lördagarna bara då. Och sen var det mycket föreningar som använde huset, och efter den här undersökningen som vi gjorde då med dem, att de ville ha större och mer moderna lokaler, så hjälpte det till med det här huset. Det var ju då Sven Norling som var ordförande. Sen var det ju, i det här huset så var det ju Nils Karlman, han var ombudsman för Metall. Om det är någon som känner igen, kommer ihåg honom, som var ordförande. Och jag var ju ambitiös och ung och kunde inte sitta där och vänta på att det här skulle bli färdigt, utan vi försökte fylla det med verksamheter. Bland annat så var det ett problem för dom som låg på Solgatan. Att Hammargymnasiet elever gick in och satt sig där och tog en Coca-Cola, och sen satt de där, så lunchgästerna fick inte plats. Och då kom de till oss och frågade, kan inte ni hjälpa då? Så vi öppnade i B-salen, som den heter på Folkets hus, så öppnade vi ett ungdomscafé på dagtid. Så eleverna kunde gå dit och sätta sig och ta en dricka eller bara sitta och spela någon skiva. Så lite sånt försökte vi att hjälpa till med. Det satsas ju inte något speciellt där, utan man försökte ju. Vi hade ju de visningarna, den första bilden på mig, den var ju i gamla Folkets hus.
Så vi hade ju den som utställningslokal då. Att det här kan ni komma upp och titta på utställningar och modeller. Och sen musikcaféerna var ju där också, de som orkestern, föreningen hade. Sen var ju Hammarsalen klar tidigare under konsthallen. Så vi flyttade in där. Där hade vi en konferens när gamla folkshus började brinna. Så vi satt där då och tittade på när det brann upp. Vi finansierade det här huset på det sättet att ja, det var ju Folkets hus som byggde, eller som finansierade. Och som lånade pengarna med kommunalborgen. Då fick jag följa med Gösta Sandin till banken. Och sen satt vi där och väntade på bankdirektören innan vi fick komma in och låna pengar. Det kostade 24 miljoner. Och inredningen 3 miljoner. Och sparbankerna, Invest hittade det på den tiden, fick vi låna 10 miljoner på 40 år. Det lär vara betalt nu då, om de har skött sig. Gävleborgs sparbank, 30 år på 6 miljoner. Och sen fick vi låna några miljoner av kommunen som sedan placerades så småningom. Så 24 miljoner. Det här med Sandvik och gåvan är också en liten historia. Därför att man kan inte lämna en gåva utan det är gåvoskatt. Jaha, ska 1 miljon gå bort i gåvoskatt? Då tog Gösta Sandin och ringde till Gunnar Sträng som var finansminister och frågade. Kan man inte få de här pengarna på något annat sätt? Nej, sa han. Det är så här rikesfinansiärer ska skötas. Det var inte mycket att prata om det då. Så vi Sandvik gav väl 1 miljon till staten då. Så det var en del sådana här diskussioner och grejer som vi hade. Polisen hade hyrt ut lokaler då, längst upp och första åren. Utredningsavdelning som de hade. Och jag... Det är en parentes. Men jag vart ju åtalad utav dem. Därför att på den här tiden så betalar man in artistskatten efter ett antal dagar. 10 dagar efter att artisterna sjunger så skulle vi betala in artistskatt till myndigheterna. Nu sköter de det själva, men då var det så. Det innebär att om jag har en artist på onsdag och en på fredag och lördag så måste jag komma ihåg de här 10 dagarna. Det missar vi ett par gånger. Eller mina medarbetare missar ju det här. Det kom någon dag sent, men då visste man ju det och då betalade de in straffavgiften. Sen kommer det 2 killar från övervåningen och säger att du åtalar för skattebrott. Jaha, tänkte jag privat då, tänkte jag naturligtvis. Vad har gjort nu då? Och så berättade han det här då, att jag inte betalade in artistskatten i rätt tid, det fattas några dagar. Ja, vad händer nu då? Ja, det är ju skattebrott, då blir det rättegång. Jaha. Och sen var ju tidningen snäll då, då skrev Arbetarbladet så här att han skrev inga namn, utan han skrev bara att en Folkets huschef i Sandviken är åtalad för skattebrott. Och så vi var där och fick en advokat från Storvik som heter Stålberg, kommer jag ihåg. Och då skulle tingsrätten gå på julbord klockan 1. Och det här började klockan 12. Eller 11:30 någonting så. De kom inte iväg klockan 1, sa min advokat. Han fördrog det bara för att det jäklar sitter med dem. Det lades ner naturligtvis, det var ju bara bortkastade pengar. Det var ju ingenting med det. Vi hade ju betalat in straffavgiften. Men det är sån där grejer som man kan råka ut för som chef för en sån anläggning. Det positiva med det är ju att Sandvikarna har ställt upp på huset. Man tyckte om det. Man kände att man hade nytta av det. De som var här, aktörerna i huset, som vi försökte ta hand om på bästa sätt, mådde bra och ville gärna komma tillbaka. Sen har ju den här dansverksamheten och sånt här har ju minskat utav olika skäl. Så nu är det ju annan verksamhet och sen var det väl kulturhus för att klara av ekonomin och Hammargymnasiet som försvann och man byggde
kulturlokaler där borta. Så det kanske är den rätta lösningen idag. Nej, jag vet inte på gamla huset som så mycket mer att säga om det. Det hade ju hade som sagt gjort sitt och lokalerna var ju gamla och slitna. Men vi hade ju några hyresgäster där och biograferna som sagt. Grand hade vi kvar då när den här. Här körde vi bara biokontrast som det heter, kvalitetsfilm heter det. Vi började också på gamla Folkets hus att köra pensionärsfilmer. Körde på eftermiddagarna, lite äldre filmer då som kunde vara. Och där hade jag då några stycken från pensionärsorganisationerna som hjälpte till att välja ut filmer som de tyckte de skulle ha. Det gick ju till så att då hade vi en avdelning central på Folkets hus i Stockholm som valde ut filmer åt oss och bokade in dem. När man skulle ha artister till huset och grupper, då fick man gå på artistforum. Så en gång om året så hade man ordnat en träff någonstans i Sverige där både nya och framförallt nya artister och gamla även, de var med och gjorde ett uppträdande. Och då fick man sitta och kolla vad man ville ha. Och sedan så kom representanter från artistförmedlingen ut och satt och tittade och försökte få ihop det här då, som Lillbabs eller Bernsteinsgruppen. De måste ju ha lagom avstånd att åka, men de får inte vara för närma så man konkurrerar. Lite sådär lägger man ut en turnéplan på de anläggningar som vill ha dem. Man får alltså boka upp så att säga, de här vill jag ha, de här vill jag ha. Ibland missar man ju det för att de kanske bara åkte. Vi kunde ju inte ha Gävle och Sandviken samma artister. För att då tog vi publik från varandra, särskilt när det var de här varietéartister och sånt. Ibland fick Gävle ta det och ibland fick vi. När det gäller lokala orkesterbanden, då hade vi en musikerförmedlare här i Gävle som heter Benny Löv, som ett tag var gift med Anna-Lena Lövgren. Han hjälpte till och talade om vilka orkester som passar här i våra lokaler. Och de här första bilderna vi såg med Sture Lindström om, de skötte han om. Sen gäller det då naturligtvis att ha artister och orkestrar som det är ekonomi på. Så att vissa chansningar fick man väl göra, men det var ju tvungen att i stort sett hålla. Danserna gick ju bra, det var ju inte frågan om det. För det är ju inte bara dansentrén utan det är ju också försäljningen i serveringen. Så det var en bra tillgång. Som man nu har tappat idag naturligtvis. När det vart när det avtog. Och där började jag med gamla Folkets hus att testa en del orkestrar. Och där så att vi också boka. Så mycket jobb, mycket planeringsjobb gjordes från gamla huset. Och sen ritades det om och det fick göras om då till de fasta hyresgästernas önskemål. Så det var mycket planering på det. För de skulle bli nöjda. Det gällde ju att fylla lokalerna. Och idag är det bara kaféet som är tomt. Annars är de fyllda igen. Det varierar lite det där. Jag pratade om det med säkerheten. Och på teaterscenen så skulle det vara sprinkler med vatten. Som då skulle kunna spruta. Om det skulle bli eldsvåda så skulle det släcka elden. Så det var ju bra. Men den där vid ett tillfälle när det var väldigt klart med huset och allting så utlöses den där sprinklen utav en jobbare som höll på. Så forsar ner vatten i hela, det dränkte ju hela scenen. Och alla textilier och sånt. Textilierna är ju brandsäkrade så det är i dem så finns det salt. Lösning. Och då saltet rann ju vart ju vitt på de här svarta skynkena och utav salt. Så där fick vi byta och där stod den där flygeln som kostade 50 000. Bösendorfer hittade han. Stod ju där också. Den klarade sig bra.
Ja, i alla fall så hände det, ja, vilket elände, men då tog vi reda på det där då. Och sedan så gick det väl att ta till utlösen igen. Då står det rubriker i tidningen. Nu stänger jag sprinklern. Så sa jag. Då var jag arg. Men då ringde brandchefen och sa att jag inte fick. Ja, det var en sån där episode som kan hända. Jag hade en visning. Det var ju mycket folk utifrån andra anläggningar som kom och ville se den här. Som skulle bygga egna. Jag hade en visning. Och jag skulle ju springa in och försöka stänga den där. Men då kom jag på att när jag skulle springa hade jag en ny kostym på mig. Kunde jag inte springa in. Så kostymen var viktigare än teatern tydligen. Man reagerar väl så. Så fick man åka på en massa studiebesök för att titta på material och utrustning. Jag skulle ju välja ut inredningen. Det var så att byggnadskommittén sa så här att det där lägger vi oss inte i. Det är du som ska driva huset och du ska ansvara för det och då får du se till att det blir bra. Så att det kan inte visa. Så att all den här inredning och som var och utsmyckning och sånt skulle jag då stå för. 26-27 år. Men det, jag tog ju lite hjälp där, klart. Fråga ju konsthallen och andra som jag visst. Vi hade ett bra samarbete allihopa, så då frågade man naturligtvis dem vad vi skulle smycka ut med. Sen åkte man kanske till Sandgrund och tittade, hur var de för, är det bra hos dem, och gick och pratade med dem. Med möbler och annat som både håller och är omtyckt. Nu var det lite fladdrigt, men jag hoppas jag fått något begrepp om. Baktanken var i alla fall att kommunen och Folkets hus diskuterar samtidigt om att förverkliga det här med aula och teater, med konsthall, och sen bygger man ihop det. Det var vettigt. Och fick en profan byggnad.